Första passet med Storvreta genomfört, hur kändes det? Nej, men det var jättekul att komma hit och träffa grabbarna i laget och köra igenom första passet här på UP. Så, det var jättekul. Det var ganska många olika övningar. Ja, precis. Det var lite nytt och sånt där. Men jag fick hänga på matte idag, så han var bra lärare, så det kändes bra. Fick träffa lillgrabben också? Ja, precis. Det är väl framtiden, tror jag. Vart kommer ditt fokus ligga under försäsongen? Fokuset kommer väl ligga både i UP och i löpningen, precis som kommer jag för hela laget. Så det är ett bra försäsongspass och ett bra upplägg. Nu har du faktiskt också flyttat ner till Uppsala, berätta lite. Ja, men precis, jag och flickvännen har fått lägenheten och flyttat in där nu och bostadsort där, så det känns bra. Börjar det redan kännas som hemma? Ja, inte riktigt än, men det kommer väl. Flickvännen Sirius, berätta. Ja, men precis, hon ska spela där i Sirius och ja, det är kul för henne och det är roligt att hon spelar innebandy här i Uppsala också, att det gick att lösa på ett så bra sätt, så det känns jättebra. Det kommer inte bli några interna stridigheter? Ja, jag vet inte. Jag tror inte det. Varför hoppas att det inte blir det i alla fall. Hur kommer sommaren se ut i övrigt? Vi kommer köra på här med laget i några veckor till. Och sen får vi ledigt i några veckor i slutet på juli. Och sen är vi tillbaka i augusti och börjar väl lite mera innebandy för säsongen där. Då vi har lite träningsmatcher och lite försäsongskupper och sånt där på G2, tror jag. Ska du passa på att ta lite semester? Ja, precis. Det blir några veckor i slutet av juli. Vilka förväntningar har du annars inför säsongen? Nej, det ska bli jättekul och speciellt komma in i finrummet SSL och få möta sig med de bästa här i världen och i Sverige. Liksom. Så det är otroligt höga förväntningar på både mig och laget och serien överhuvudtaget. Så det känns bra. Det snackas om genombrott och sådär, du känner ingen press? Nej, det är väl roligt att man ska ha förväntningar på sig och det tycker jag väl att ska ha också. Det är ingenting som man lägger märke på när man väl spelar, så det känns bra.